derby, nummer 3. Är i farten. 19 år, fyller 20 efter nyår. Sitter på agenda, får tag i den där returen som studsar ut. Olyckligt med Djurgårds ögonsätt. Desto bättre för AIK som kan bita sig fast. Och skottmöjligheter för Norin, och så är det så när att Ingvar Nilsson kommer in för att störa målvakten. Det gör han till slut ändå, och då har vi den här kalabaliken som följd. Här finns det möjligheter för Schlüter. Lånet ifrån Tyrus och Hanviken rivs ner. Har vi en straff möjligen? Eller är det ännu en utvisning för AIK? En arm i luften är det, och Schlüter är full kalabalik med Timo Nickel. Det är andra fighten för Nickel i den här matchen. Det är något. Liss, Danielsson, ja, det finns ju krut i den bussen också, det vet vi. Här kommer ett bevis på det. Det är en fin räddning och retur under. Har du öppet mål för en stund? Var är pucken? Var är Endre? Pucken är fri, Endre där. Rensfält in för Blomgren. Och som puck som Norin inte kan hålla kvar. Den där kan inte heller Endre gå ut och ta, för den ligger i den där ytan där man inte får vara som målvakt. Och då blir det ett jätteläge för Djurgården. Arnesson, skottet utanför. Och så blir det Sarri tur på den där två gånger om, och då har vi ett mål i matchen. Han som skulle stått på läktaren och tittat på gör nu mål för Djurgården, Fredrik Schlüter. På att det smakar att göra sitt första mål i Djurgårdströjan. Och sitter på agenda, Rockwood. Och sitter på agenda igen då, söker passning ner på Gynge. Han är skicklig Gynge, men även han har problem med den passningen. Och så kommer det över för skottet, mål! Och sitter på agenda 1-1. Det håller det inte att sitta i utvisningsbåset. Jag tänkte säga, Alm har ju scoutat, eller Djurgården har scoutat. Alm har varit ute på agenda. Windlert håller i, letar klubblad, och den pucken letar sig i mål. Frågan är om det är Kristoffer Björk som är sista man på den pucken. Det ser ju nästan ut som att han får en klubba på den pucken, va? Det är spark man vill kolla om det möjligen är. Ja, det är där då kanske. Skulle det vara Norin i sådana fall som sätter skriss? Han kan täcka fler än så här. Och så blir det väl lite väl små. Nätt till slut, och stolpen. Stolpen ifrån Hammarlund. Här måste Gynge få ut pucken liggande. Han gör det första väldigt, väldigt bra. AIK jagar sin första derbyseger för den här säsongen. Den där pucken glider hela vägen ner. Men signalen, signalen ljuder, och ljud och AIK sitt första derby. Ja, vi ser på glädjen. Den är ju monumental. Ta mig med till norra stål.